va? Åh helvete, där kom det från ingenstans. Vad var det där du, Albin? Det lät ju som en tjej som nu, så fan. Feels. Aj. Du fan knivar jag något? Ja, det, upp, alltså uppenbarligen gjorde du typ så här tänkte jag. Nej. Vad fan? Vad clean. Sebbe är clean. Ja, ja. Ines smuts här inte. Och ni är tröga. What the fuck? Är det en one way? Det visste jag. Hur fan fick han mig? Fan sköt han genom två ton betong och han träffade mig. Hur fan är det möjligt? Fucking hell, min svenska bajs idag. En gång till, Abel. Kom igen nu. Försök igen. Jag går inte. Vem är det som flashar? Inte jag. Oj. Alltså, kan du flytta på dig? Fan vad du är i vägen. Oh Lord Jesus, it's a fire. Helvete, det är, oh helvete. Demonen kom ut där, vet du. Det där var hela fullt drag. Aj. Satana. Oj, förlåt Malin. Han låter jävla rädd. Det gick framför mig. Nej, in den här. Oj. Jag går nog av det. Du skrattar exakt som han på profilbilden. Nej, det kanske är. Jag vet inte om han är sönderkärgare, men vad fan, ja, okej. Whatever you say. Du har den, du har den. Va? Oh my god. Du sprang fram skottet. Alltså. Ja, precis. Alltså, det där var så jävla osmart. Men det var ju inte meningen. Ja, det var dålig timing. Fan. Tappa växeln och fick en AIDS. It was at this moment that he knew. He fucked up. I know you're taking me for green, but as I've said, I'm not into men. Dude, green's dick rips my asshole, I swear to god. Ah, man, dude. come on, you'll come. Like, it lives in the bleeding. Oh, no, no, please, don't give me any details. Quiet! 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 Den där killen är läst på livet, quiet! Vet du, han försöker bara säga steka ytan på sina jävla kycklingar medan såhär killar deras CS alltså på högsta högtal. Quiet! Quiet! Han söker 16 unga som är syskonbarn till varandra nu för, ja. Han råkar sitta vid datafläkten. En PC och med Prips blod, då är man som hemma. Men du vet vad de säger, Prips blod är ju definitionen på kom och hjälp mig nu. Häftigt. Back to news. 29.675 kronor. Vad? Hur mycket kostar det mamma sa? 29.675 kronor. Varför? Back to news. Får man någon i Back to news? Du genom hans konton och inköp den senaste perioden. Han hade Back to news. Då är fan Back to news. 29.000 svenska kronor. Det är lätt värt. Det har inget tagit mig varför vi skrattar. Vi snackade om det går. Ja, nej. Hon går för 129.000. Nej, du sa ju själv 29.000 för värt. Fuck it. You are
my fire. The one desire. Believe when I say I did not hit her. That way. Ain't nothing but a mistake. Heavy why? Ain't nothing but a heartache. Now number five. I never wanna hear you say I want it that way. Mm-hmm. I please clip, suck me in my ass. Oh, that's slippery.